Jag vill bara säga att det var en vecka sedan vi kom hem från själva cyklingen. Eller hur, Otto? Ja. Ja. Vi vet heller inte hur mycket vi har samlat ihop än. Men så fort vi vet hur mycket vi har samlat ihop så kommer jag göra en mer utförlig video. Över hela resan. Ja. Eller hur? Ja. Var det något mer? Nej. Jo, det var det. Jag, alltså... För att anledningen för att jag inte har lagt upp någonting under dagarna var att jag inte orkar. Men jag hann i alla fall filma dag tre, tror jag det var. Ja, så det är den som kommer nu. Det är dag tre. McDonald's är där. Jag käkade just kvällsmat där. Ja, vilket var väldigt mycket skönare än att laga det själv. Det har gått väldigt bra idag. Vi är nog... ute i skogen här, you know, över ett givet hus. Men det rullade på väldigt bra idag. Vi cyklade totalt 13 mil, tror jag. Och alla andra dagar cyklade vi 11 mil. Alla tre börjar känna av ganska mycket nu i benen. Eller mer än vad vi gjorde dag två i alla fall. Så vi har inte haft något problem alls. Det är fortfarande av tandkräm. Det har gått väldigt bra då. Jag ska kolla med de andra hur de känner mig. Kom ut. Kom ut och ta. Men this is my home now. This is my home. Hur känner du efter idag? Jag känner mig tröttare idag än de andra dagarna. Okej, okay, han mår inte bra. Han mådde bra. Jag mår bra. Vekling är Otto. Det är definitionen av en vekling. Och sen imorgon så ska vi ner till, eller först ska vi, det är typ 3 mil till Gränna. Så då ska vi stanna till där och köpa lite polkagrisar. Och sen ska vi till Jönköping och då ska vi träffa en gammal klasskompis. Så, vilket ska bli kul. Så, det var allt för mig. Vi hörs.